Törs inte ropa. Jaha, klockan börjar närma sig. Vi börjar med att spela vändbingo. Det är en vit bricka. Vi kommer ändå står vändbingo. Och där kör vi en rad 300, två rad 300, full bricka 300. Men innan vi kör igång så får IBK Köping hälsa hjärtligt välkomna hit med till det rungande hej. Hej! Ja. Är alla klara? Kör igång tycker jag. Vi börjar enkelgraden på vändbingo med 71. 7 1. En 3. Nittio 9 0. Nummer 2 är 70 7 0.